Och det är Simon Olsson som var bra iväg, men nu är det inte så. Utan här är Hallor och Fredrik Svensson. Det är Hallor som är uppe i ledningen. Robin Hallor. Vi har Simon Olsson på den tredje, Tom Backman och Daniel Eriksson. Så ser det ut. Robin Hallor i röd 240 längst fram. Peder Svensson in i alternativspåret tillsammans med Tom Backman och Daniel Eriksson. Fick vi tre förare in på första varvet. Och Peder Svensson har direkt kontakt med Simon Olsson. Som ligger tvåa och Peder trea. Ja, alldeles strax Robin Hallor ut på varv två i en ledning före Simon Olsson och Peder Svensson, då Tom Backman och Daniel Eriksson. Robin Hallor hade en elfte tid i första omgången. Det har han alla möjligheter att förbättra i denna omgång nummer två, för nu leder han. Och ska väl vara alternativet i sista varvet, jag böjde och tro. Men det gör jag inte, där har han med honom in i alternativet och kappar han ledningen till Simon Olsson. Ja, det är inte säkert. Ja, det är något som duckigt. Det är Simon Olsson i ledningen. Vi har då på andra plats Robin Hallor och Peder Svensson på den tredje. Då ska Simon in på sista varvet och då kommer Hallor att återta ledningen och börja fråga, ska Peder Svensson blanda sig in där längst fram också. Peder som hade en tredje tid i första omgången. Ut på varv tre med Simon Olsson i ledningen. Men Hallor och Peder Svensson vill ju naturligtvis ta sig förbi då. Kom back och man drar den Eriksson. Har en fight på fjärde platsen. Du har alldeles för litet avstånd. Du ska ju in i alternativet nu och kommer att tappa ner till tredje plats. Helt klart. Den tredje plats ska du kunna behålla utan Tom Backman hinner in inte fram för att knipa den. Utan det här tror jag. Hallor i ledningen, Peder Svensson tvåan, Simon Olsson då på tredje plats. Vinnartiden från förra hitet minns vi 2.54.31. Ja, Hallor hade en elfte tid. Han kan förbättra det ganska ordentligt i denna omgång två, tror jag. Genom att han vinner hitet och ganska bra. Han kommer att vinna före Peder Svensson. Simon Olsson är trea. Backman är fyra och Daniel Eriksson på en femte plats. Vinnartid 2.56.11 på Hallor. 2.56.91 på Peder Svensson. Simon Olsson 2.57.35. 3.01.77 på Tom Backman och 3.02.55 får vi då på Daniel Eriksson.